God morgon. Jag sitter här ute, det är en morgon i Phoenix. Jag har varit på ett 3 dagars event som heter The Zone Event här i USA, i Arizona. Så nu är det morgon här och jag ska åka med en taxi till flygplatsen om några timmar. Men jag vill dela med mig. Dela med mig av det jag tar med mig härifrån. Jag tar med mig så mycket så det kanske är svårt att dela med sig i en video så där kort. Men jag har 2 saker som jag tänkte på. Det här var ett coaching-event för att bygga sitt företag, veta sin nisch, stå starkare i sitt budskap och sådana saker. Ursäkta, jag har ingen stativ med mig. Och jag åkte hit för att jag vill fortsätta satsa på mitt företag och tjäna mer pengar, kunna leva helt på det och leva bra. Och kunna bidra mer till andra. Jag känner liksom att jag står lite i min egen väg många gånger. Och det som fick mig att åka hit till den här coachen som heter Shonda Sumter. Och hennes event som heter The Zone Event. Det var för att de pratade så himla mycket om generositet och givande. Och att man ska vara en givare helt enkelt. Och det klingade sant till mig. Jag tror att vi är här för att bidra till världen och att när vi har många av våra basbehov tillgodosatta så vill vi också bidra och vara en del till andra. Så det jag lärde mig nu, det var att det finns 3 olika sorters givande. Det ena är att du ger till andra, som jag tror att vi är många som har lätt för att göra. Att man är snäll, man ställer upp, man hjälper. Är det någon som frågar om hjälp så ställer man givetvis upp. Att man är en givare helt enkelt. Många jobbar ju i yrken också där vi hjälper andra. Men den andra delen är att också att man är en givare. Att man är generös. Generositet till Gud. Till Gud, din högre makt, källan, universum, det gudomliga, vad du vill kalla det. Att du är en givare dit också. Och den delen kanske vi många gånger missar. Och den tredje delen, det är att vara en givare till dig själv. Och jag hade inte riktigt greppat de där 3. Jag känner mycket att jag vill vara en givare till andra. Jag vill vara här på YouTube, jag vill lägga ut gratis. Jag känner till och med att jag har motstånd för att göra det här, lägga det i kurser och ta betalt för det. Så att jag behöver jobba på den delen, att också värdesätta det jag kan och kanske till och med ta betalt för vissa delar. Men för mig är det väldigt lätt att vara här och ge. Det är en bekvämlighetszon för mig. Men att gå in i nästa steg och fråga mig också, vad vill Gud att jag ger? Vad är Guds syfte med? Vad vill Gud att jag ska bidra med? Vad ska jag bidra med till livet och till andra i stort? Fråga sig det. Och sen också ge tillbaka, vara en givare till sig själv. Och kan jag få de här 3 att hänga ihop så att jag ger till andra, men det stämmer också in i det högre syftet med Gud. Och när jag ger till andra så på det sättet så har jag också möjlighet att ge tillbaka till mig själv. I alla fall om jag tar betalt för det. För då kan det också skapa en trygghet i mitt liv att jag kan värdesätta mitt värde och skapa en trygghet i mitt liv. Att jag ger min visdom, jag tar betalt för vissa delar. På det viset så går jag också till mig själv, till exempel. Så att, kan man kombinera de här 3 så tror jag att det är jättebra. Vi pratade också, det var så mycket vi har lärt oss, det var det 3 maxade dagar. Men en annan del som jag vill dela med mig om nu, det är att sätta visioner. Och jag har alltid svårt för det. Dels för att jag är väldigt nöjd faktiskt. Det är ett aber, det står lite i väg för mig att jag är väldigt nöjd. Jag har ett bra liv, jag lever det liv jag vill leva. Jag har en underbar familj, jag har mycket tid till min familj. Och vi har det så vi ställt så vi klarar oss bra och så. Så att jag liksom har lite svårt att stretcha där och gå högre.
Men om man sätter visioner och tittar istället framifrån och bakåt. Så du tänker att du står ett år fram i tiden. Nu är det september. Nej, det är ju oktober på kutsigen. Det är oktober 2018. Så du går fram till oktober 2019 och tittar tillbaka. Och så skriver du på ett papper vad som har hänt det här året. Du skriver det alltså redan nu. Tänk det här året mellan oktober 2018 till oktober 2019, så hände det här. Jag är så himla tacksam för att jag uppfyllde de här drömmarna och vågade gå efter det här målet. Att jag satsade på det och läkte den här relationen och vad det nu är du vill göra. Så gå fram ett år och skriv ett brev till dig själv vad som har hänt under det här året. Eller gå fram till 5 år och skriv ett brev till dig själv vad som har hänt under de där 5 åren eller 10. Jag började med 1 år, men jag ska absolut skriva för 5 år också. Så ett bra sätt. Och utifrån det sen så kan man ju såklart sätta goals. Så kan du såklart sätta mål utifrån det. Och då gärna gör dem så att de är realistiska och att de är mätbara. Och att du har ett datum för det. Så det var det jag ville dela med mig av. Det har inte varit någon YouTube-videos på ett tag, så jag kände att jag spelar in nu här i trädgården på det här fina hotellet. Och så delar jag med mig av generositet, att det är 3 delar i det. Du är generös mot andra, generös mot Gud, generös mot dig själv. Och att du kan sätta visioner genom att hoppa fram ett år eller ett par år i tiden och skriva ett brev tillbaka. Så får du se egentligen vad det är du drömmer om och längtar efter och vill skapa. Så, tack för att jag fick kika in. Ha det så gott tills vi ses igen, och skriv gärna till mig på ett PM eller DM eller här i kommentarsfältet om det är något speciellt tema eller så du vill att jag tar upp, så ska jag försöka fortsätta att vara generös och till god och se och möta era behov. Tack snälla för att ni tittar. Och vet ni vad? Idag var det 2000 prenumeranter på YouTube. Det har varit ett mål för mig att nå det här året. Innan det här året är slut. Och jag nådde det alltså nu då, i oktober. Det är början på oktober. Så nu har jag höjt ribban och satt att till december, sista december 2019, så vill jag ha 5000 prenumeranter. Så det är ett stort mål. Men jag vill ju vara här. Jag trivs ju i det här forumet och formatet. Jag vill gärna verka här, så att jag hoppas att det ska funka. Och tycker du om vissa videos så dela dem jättegärna. Och tryck like och skriv kommentarer och sånt. Jag har inte riktigt koll på varför, men det hjälper till att höja rankingen. Alltså att jag kommer högre upp i sökoptimeringen typ på YouTubes sökoptimering. Så det är jättebra att det är aktivitet i mina kanaler med kommentarer och likes och så. Så vill du stödja mig så får du jättegärna göra det. Tack, ha det så gott. Hej då!